2025. Er de 4 måneder, det forskellen på BSV og AG i øjeblikket? Jag tycker de spelar ju sitt bästa idag och de ska inte heller vara så. Nej, men jag vet inte. Det är svårt att se. Vi har åkt mot ett håll som är fantastiskt håll. Ska vi ha 1 eller 2 poäng här så är det inte riktigt gott och det går inte i det. Hvad er det, du mener, der bliver afgørende i kampen i dag? Så jag syns egentligen första halvlek det är gott. Vi ska ha 16 mål tror jag det är. Och ska man 16 mål på Udebanan mot Köpenhamn, då syns också att ska man få en halvtid. Det är viktigt så. Men ska man ha lite första halvlek på forsvar och målmandsställningar. Det er lidt som om, at første halvleg, der er det angrebsspil, der fungerer i anden halvleg, eller måske mere forsvarsspil, der fungerer. Så der er vel gode momenter i begge ender af banen, kan tage videre. Jo, såklart. Men det är svårt att se det nu när man har tappat i kampen. Man vill ju alltid vinna. Så det är det vi kan ta med. Du gør selv comeback i dag efter en skadespause på din kommende hjemmebane og laver 10 mål. Det er vel mere end godset. Det betyder ikke så meget, at vi kan vinde. Og vi har vundet det og nu kan man se det. Selvfølgelig det er altid sjovt at være med det. Men Tvis og Kolding venter i de næste 2 kampe på hjemmebane. 2 meget vigtige kampe i toppen af ligaen. Hvad er det, I skal gøre der for, at I kan slå dem og komme et godt udgangspunkt i en slutspil? Det är nödigt att hålla ett poäng på konto nu och så det är nödigt att vinna. Men det är det gamla vanliga där man ser att vi ska spela gott och målmandsspel gott försvarsspel så ska vi komma. Tusind tak. Tack.